Hej, mitt namn är Carl Josef och du lyssnar på Bibeln på ett år podcasten där vi möter Guds röst och lever livet genom skriftens lins. Bibeln på ett år podcasten presenteras av Heart of the Immaculata. Med hjälp av det stora äventyrets bibeltidslinje kommer vi att läsa hela vägen från första Moseboken till uppenbarelseboken och upptäcka hur frälsningens historia utvecklas och hur vi passar in i den historien idag. Detta är dag 47, vi läser från andra Moseboken kapitel 32, tredje Moseboken kapitel 23 och vi ber psalm 79. Och jag glömmer hela tiden att säga också att nämna för er att psalmerna är böner och vi läser inte bara psalmerna utan vi ber dem precis som resten av skriften. Men det är något särskilt med psalmerna, det är något med den speciella genren i Bibeln. De är tänkta att vara som böner, så förhoppningsvis är det den känslan du får och förhoppningsvis är det vad som har hänt för dig i din upplevelse när vi har bett psalmerna tillsammans. Om inte, ja, vi har ju ganska många psalmer kvar att gå igenom. Som du förmodligen redan vet är bibelöversättningen som jag använder Bibel 2000. Glöm inte också att du kan, vadå, prenumerera i din podcast-app. Med allt detta sagt, idag går vi vidare till berättelsen om guldkalven i andra Moseboken kapitel 32. Det här är en stor händelse som påverkar väldigt mycket och jag har många bonusbitar för er idag, mina kära bröder och mina kära systrar. Nu kör vi. Andra Moseboken kapitel 32. Guldkalven. När folket såg att det dröjde innan Mose kom ner från berget samlades de kring Aron och sa till honom: "Gör oss en gud som kan gå framför oss. Vi vet inte vart den där Mose har tagit vägen, han som förde oss ut ur Egypten." Aron svarade dem: "Ta guldringarna ur öronen på era hustruar, era söner och era döttrar och kom hit med dem." De tog alla av sig guldringarna som de hade i öronen och lämnade dem till Aron. Han tog emot guldet av dem och knöt in det i en kappa. Sedan gjorde han en gjuten tjurkalv av guldet. Då ropade de: "Detta Israel är din Gud som har fört dig ut ur Egypten." När Aron såg vad som skedde reste han ett altare framför kalven och lät kungöra: "Imorgon firas en högtid till Herrens ära." Tidigt nästa morgon offrade de brännoffer och frambar gemenskapsoffer och folket slog sig ner för att äta och dricka och började sedan förlusta sig. Då talade Herren till Mose: Gå nu ner, ty ditt folk som du har fört ur Egypten har gjort något förfärligt. De har redan lämnat den väg som jag har befallt dem att gå. De har gjort sig en gjuten tjurkalv. De har tillbett den och offrat till den och sagt: "Detta Israel är din Gud som har fört dig ut ur Egypten." Och Herren fortsatte: "Jag ser att detta är ett stivnackat folk. Lämna mig nu i fred. Min vrede ska drabba dem och jag ska förinta dem. Men av dig ska jag göra ett stort folk." Mose försökte blidga Herren sin Gud: "Herre, låt inte din vrede drabba ditt folk som du har fört ut ur Egypten med stor kraft och mäktig hand. Låt inte egyptierna få säga att det var i ond avsikt du förde ut ditt folk. Att det var för att döda oss bland bergen och utplåna oss från jordens yta. Stilla din glödande vrede och avstå från det onda du har i sinnet mot ditt folk. Glöm inte dina tjänare Abraham, Isak och Israel och det löfte du gav dem då du svor vid dig själv att göra deras ättlingar talrika som stjärnorna på himlen och låta deras ättlingar få hela det land du talat om som egendom för all framtid." Då avstod Herren från det onda som han hade hotat att göra mot sitt folk. Mose gick ner från berget och bar med sig de två tavlor han hade fått som ett förbundstecken. Tavlor med skrift på båda sidorna. Det var skrivet både på framsidan och på baksidan. Tavlorna var Guds verk och skriften som var inristad på dem var Guds skrift. Josua hörde hur folket skrek och ropade och han sa till Moses: "Det hörs stridslarm i lägret." Moses svarade:
Det är inte segerrop och inte besegrades klagan. Det är ljudet av sång jag hör. Då Mose kom närmare lägret och fick se tjurkalven och dansandet blev han så förbittrad att han kastade från sig tavlorna och slog dem i stycken vid bergets fot. Kalven som de hade gjort brände han och malde till stoft. Där strödde han i vattnet och lät israeliterna dricka det. Mose sa till Aaron, var detta folk gjort dig eftersom du fått dem att synda så grovt? Aaron svarade, var inte vred herre, du vet själv hur de dras till det som är ont. De sa till mig, gör oss en gud som kan gå framför oss. Vi vet inte vart den där Mose har tagit vägen, han som förde oss ut ur Egypten. Och då sa jag till dem, den som har någonting av guld ska ta av sig det. Och de gav det åt mig, jag kastade det i elden och så kom kalven till. När Mose märkte att Aaron hade släppt greppet om folket och utlämnat det åt motståndarnas förakt ställde han sig i porten till lägret och ropade, alla som är på Herrens sida ska komma hit till mig. Då samlade sig alla leviterna kring honom. Han sa till dem, så säger Herren, Israels Gud, spänn på er svärden och gå fram och tillbaka genom lägret från port till port och hugg ner bröder, vänner och grannar. Leviterna gjorde som Mose hade sagt och den dagen föll omkring 3000 män av folket och Mose sa, idag har ni blivit vigda åt Herren, ty ni har vänt er mot era egna söner och bröder. Därför vill Herren ge er sin välsignelse idag. Nästa dag sa Mose till folket, ni har begått en svår synd. Nu ska jag gå upp till Herren och försöka vinna försoning för er synd. Och Mose gick tillbaka till Herren och sa, detta folk har begått en svår synd. De har gjort sig en gud av guld. Om du ändå ville förlåta deras synd, utplåna annars mitt namn ur din bok. Herren svarade Mose, den som har syndat mot mig ska jag utplåna ur min bok. Gå nu och led folket dit jag har sagt dig. Min ängel ska gå framför dig. Men den dag kommer då jag ska gå till rätta med dem för deras synd. Så straffade Herren folket för att de hade gjort kalven, den som Aaron gjorde. Tredje Moseboken kapitel 23. Israels årliga högtider. Herren talade till Mose, säg till israeliterna, Herrens högtider som ni ska utlysa som heliga sammankomster, mina högtider är följande. 6 dagar för arbete utföras, men på den sjunde dagen är det sabbat. En sabbatsvila för helig sammankomst. Och då får ni inte utföra något arbete. Det är en Herrens sabbat. Vart ni än bor. Detta är Herrens högtider, heliga sammankomster som ni ska utlysa på bestämda tider. I första månaden på 14:e dagen i månaden mellan skymning och mörker är det Herrens påsk. Och på 15:e dagen i samma månad firas det osyrade brödets högtid till Herrens ära. I 7 dagar ska ni äta osyrat bröd. Den första dagen ska ni hålla en helig sammankomst. Då får ni inte utföra några sysslor. I 7 dagar ska ni offra eldoffer åt Herren. Och på den 7:e dagen ska det hållas en helig sammankomst. Då får ni inte utföra några sysslor. Herren talade till Mose. Säg till israeliterna, när ni kommer in i landet som jag ska ge er och bärgar grödan ska ni bära den första kärven av er skörd till prästen som ska lyfta upp den inför Herren för att ni ska behaga honom. Dagen efter sabbaten ska prästen lyfta upp kärven. Samma dag som kärven lyfts upp ska ni offra ett felfritt årsgammalt lamm som brännoffer åt Herren. Det tillhörande matoffret ska bestå av 2/10 efa siktat mjöl blandat med olja som eldoffer, en lukt som gör Herren nöjd.
Det tillhörande dryckesoffret ska bestå av vin, en kvarts hin. Men bröd, rostat korn och färsk korn får ni inte äta förrän denna dag. Inte förrän ni burit fram gåvan till er Gud. Detta ska vara en oföränderlig stadga för er genom alla släktled, var ni än bor. Sedan ska ni låta det gå 7 fulla veckor från dagen efter sabbaten, från den dag ni bar fram den kärve som lyfts upp till offer. Ni ska räkna 50 dagar till och med dagen efter den 7:e sabbaten. Då ska ni bära fram ett matoffer av den nya skörden till Herren. Hemifrån ska ni ta med bröd att lyftas till offer, 2 stycken. Det ska bestå av 2/10 efa siktat mjöl och bakas med surdeg. Det är en förstlingsgåva åt Herren. Förutom brödet ska ni föra fram 7 felfria årsgamla lamm, 1 ungtjur och 2 baggar. De ska offras som brännoffer åt Herren med tillhörande matoffer och dryckesoffer, ett eldoffer, en lukt som gör Herren nöjd. Sedan ska ni offra en bock som syndoffer och 2 årsgamla lamm som gemenskapsoffer. Och prästen ska lyfta upp dem till ett offer inför Herren tillsammans med de första bröden av skörden och 2 lamm. De ska helgas åt Herren och tillhör prästen. Detsamma dag ska ni utlysa en helig sammankomst. Helig ska den vara för er. Då får ni inte utföra några sysslor. Detta ska vara en oföränderlig stadga för er genom alla släktled, var ni än bor. När grödan bärgas i ert land ska du inte skörda ända ut till åkerrenen. Inte heller ska du samla in de sista axeln av skörden. Du ska lämna kvar det åt den fattige och åt invandraren. Jag är Herren, er Gud. Herren talade till Mose: säg till israeliterna, i 7:e månaden på 1:a dagen i månaden ska det vara sabbatsvila. En minnesdag då ni stöter i horn och håller en helig sammankomst. Då får ni inte utföra några sysslor. Ni ska offra eldoffer åt Herren. Herren talade till Mose: på 10:e dagen i samma månad, den 7:e, infaller försoningsdagen. Då ska ni hålla en helig sammankomst, späka er och offra eldoffer åt Herren. Något arbete får ni inte utföra på den dagen, ty det är en försoningsdag som ska bringa försoning åt er inför Herren, er Gud. Var och en som inte späker sig på den dagen ska utstötas ur sitt folk, och var och en som utför arbete på den dagen ska jag utrensa ur hans folk. Ni får inte utföra något arbete. Detta ska vara en oföränderlig stadga för er genom alla släktled, var ni än bor. Det ska vara en vilodag för er, en sabbat då ni ska späka er. Från kvällen den 9:e dagen i månaden till nästa kväll ska ni hålla denna sabbat. Herren talade till Mose: säg till israeliterna, på 15:e dagen i samma månad, den 7:e, infaller Herrens lövhyddefest som varar i 1 vecka. Den 1:a dagen är det en helig sammankomst, då får ni inte utföra några sysslor. Under 7 dagar ska ni offra eldoffer åt Herren, och på den 8:e dagen ska ni hålla en helig sammankomst och offra eldoffer åt Herren. Då är det en högtidssamling och ni får inte utföra några sysslor. Dessa är Herrens högtider som ni ska utlysa som heliga sammankomster. Då ska ni offra eldoffer åt Herren, brännoffer och matoffer, slaktoffer och dryckesoffer varje dag, det som är bestämt. Därtill kommer Herrens sabbater och era övriga gåvor och alla era löftesoffer och alla frivilliga offer som ni ger åt Herren. På 15:e dagen i 7:e månaden, när ni bärgat vad landet gett,
ska ni alltså fira Herrens högtid som varar i en vecka. Den första dagen är det sabbatsvila och den åttonde dagen är det också sabbatsvila. Och på den första dagen ska ni ta frukter av era finaste träd, palmblad, lummiga grenar och pilkvistar och hålla en glädjefest inför Herren, er Gud, under 7 dagar. Ni ska fira denna högtid som en Herrens högtid en vecka varje år. Detta ska vara en oföränderlig stadga för er genom alla släktled. I 7:e månaden ska ni fira den. Då ska ni bo i lövhyddor under en vecka. Alla infödda israeliter ska bo i lövhyddor för att era efterkommande ska veta att jag lät israeliterna bo i lövhyddor när jag förde dem ut ur Egypten. Jag är Herren, er Gud. Så talade Mose till israeliterna om Herrens högtider. Psaltaren 79. Psalm 79. En psalm av Asaf. Hedningar har trängt in i ditt land, o Gud. De har skändat ditt heliga tempel och lagt Jerusalem i grus. De lämnar dina tjänares lik som föda åt himmelens fåglar och dina trognas kroppar åt vilda djur. De utgjuter deras blod som vatten runt om Jerusalem. Ingen begraver dem. För jag har blivit till åtlöje för våra grannar, till spott och spe för dem som bor omkring oss. Hur länge, Herre, ska din vrede vara och din lidelse brinna som eld? Töm din vrede över de andra folken, de som inte känner dig, över de riken som inte åkallar dig, ty de har slukat Jakob, lagt hela landet öde. Lasta inte oss för våra fäders synder, låt snart din barmhärtighet möta oss, ty vårt elände är stort. Hjälp oss, Gud, vår räddare, så att ditt namn blir förhärligat. Befria oss och förlåt våra synder, ditt namn till ära. Varför ska folken få säga, var är deras Gud? Låt oss se på när folken får känna hur du hämnas dina tjänares blod. Låt fångarnas jämmer nå fram till dig, befria med din starka arm de som är dömda att dö. Ge våra grannar 7-falt igen, för de har smädat dig, Herre. Då ska vi, ditt folk, åren i din jord, tacka dig för evigt och från släkte till släkte sjunga ditt lov. Fader himlen, vi tackar dig för ditt ord. Vi tackar dig för denna bön. Vi tackar dig för att du har uppenbarat för oss våra hjärtans trasighet och brustenhet. När vi hör berättelsen om Exodus i andra Moseboken och berättelsen om guldkalven, vet vi, Herre, vår Gud, att våra hjärtan är avgudstillverkande maskiner. Och vi kan vända oss till vad som helst istället för att vända oss till dig. Hjälp oss alltid, alltid att vara trogna dig. Inte bara i stora saker utan också i små saker. Herre Gud, vi vill tillhöra dig. Vi vill vara ditt folk. Hjälp oss att vara dina. Helt och hållet i Jesu namn ber vi. Amen. I Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen. Okej, mina kära bröder och systrar. Så detta idag är den berömda berättelsen om guldkalven. Och här finns det så mycket att säga. Mycket som är viktigt faktiskt för frälsningshistoriens kontext och utveckling. Här är Moses på Sinaiberget och han har tagit emot de 10 budorden. Skrivna, som det står mycket tydligt, skrivna av Guds egen hand med Guds finger. Och ändå under tiden nere i lägret, vad händer? Det finns några saker som är mycket viktiga för oss att belysa. Som sagt, en är att folket blir oroliga. De blir osäkra, eller hur? För här är Moses, den som ledde dem ut ur Egypten, och han syns inte till någonstans. Och folket vet inte vad som hände med honom. Och så har de den här osäkerheten inom sig, och mitt i deras osäkerhet, vad gör de? De försöker ta kontroll. Och detta är, Herre min Gud, detta är en läxa för oss alla, Herre Gud, som tillåter oss att gå och inbjuder oss att gå i tro. Han inbjuder oss att gå i osäkerhetens mitt. Och ändå, mitt i den osäkerheten, vad gör vi?
Vi säger, hur kan jag ta kontroll över den situationen? För jag är trött på att vänta och jag är trött på osäkerheten. Jag är trött på att inte veta. Och så, jag tar saken i egna händer. Som till exempel Adam tog frukten i sina egna händer. För att han inte litade på att Gud hade hans hjärtas djupaste längtan i plan för honom. Så mitt i Adams osäkerhet, när ormen lurar Eva och Eva kommer till honom. Mitt i deras osäkerhet, vad gör de? De tar saken i egna händer. Mitt osäkerhetens mitt. Och det här är ursynden, det är det här som repeteras om och om igen. Så, det är det första. Det första är, vad är drivkraften? Vad är motivationen för dessa människor? Och det var inte att de ville göra uppror mot Gud, israeliterna. Detta är mycket, mycket viktigt faktiskt. De sa inte, vi trotsar Gud som förde oss ut ur Egypten. De säger helt enkelt, vi vet inte vad som hände med denna Moses. Så vad vi ska göra är att vi ska ta saken i egna händer. Som sagt, låter det bekant, Edens lustgård. Vi ska ta kontroll över situationen. Så det första är att förstå. Det är det. Det andra som jag tror är mycket, mycket viktigt är att när Aaron gör guldkalven, hur reagerar folket? De agerar inte som att de vänder sig bort från Gud som ledde dem ut ur Egypten till en annan Gud, eller hur? Vad de säger är det här. Det här är Guden som ledde er ut ur Egypten. Och det är så fascinerande att istället för att helt, jag antar att, att hela vägen avvisar Gud som befriade dem från slaveriet i Egypten, så tillskriver de denna bild som guldkalven är. Denna avgudabild, guldkalven, Guds egen roll. De tillskriver guldkalven Guds egen roll. Så de säger, detta är guden som befriade er från slaveri. Och detta är något som är så, vadå, vanligt för oss. Så ofta för oss, vi vänder oss till avgudar där vi vänder oss till andra källor av förtroende eller tillit. Vi tar goda saker och gör dem till ultimata saker. Varför? För att vi är osäkra. Och vi vill ta kontroll. Vi litar inte på att Guds plan är en plan som vill uppfylla mitt hjärtas djupaste längtan. Så ta det i egna händer. Men sedan gör de detta och vi gör detta på ett så unikt sätt. Där det inte är alltså att jag vänder mig bort från Gud. Utan istället är det, lyssna nu, det här är så vanligt. Tyvärr, att jag gör mig en egen Gud. Min Gud. En Gud som jag kan kontrollera. Jag gör en Gud. Men jag säger fortfarande att, åh nej, detta är den, alltså guden. Detta är Gud. Men det är en som jag kan lägga undan när jag är färdig med honom och ta fram honom när jag behöver honom. Jag menar, jag tänker på det här. Hur ofta behandlar vi Gud så? Säger, nej nej, jag vet vem du är, Jesus Kristus, den enda sonen av Gud. Gud, Fadern, Son och den helige Ande, treenigheten. Ja, jag vet detta, men sedan behandlar vi Gud som en leksak. Eller behandlar Gud som den typen av Gud. Alltså tanken att han är som att, att han ligger på hyllan. Och när jag behöver honom, då tar jag ner honom från hyllan. Och när jag inte riktigt vill ha honom i närheten, då lägger jag honom tillbaka på hyllan. Och det är vad du kan göra med en Gud som du har skapat själv. Att du kan isolera honom, du kan avfärda honom när du vill, när du känner för det. Och sedan finns han där när du behöver honom. Men det är avgudadyrkan. Och som någon en gång har sagt, att det mänskliga hjärtat är en fabrik för att skapa avgudar. Och jag tror att det är sant om mitt hjärta. Och det är förmodligen sant om ditt hjärta. För om vi har det trasiga mänskliga hjärtat som vi alla har, kan vi byta osäkerhet mot kontroll. Och detta är kärnan i så många sätt vad Gud försöker göra och bryta igenom till sitt folk. Tillit. De ska ha tillit till Herren sin Gud. En av anledningarna, en av de saker vi kommer att se när vi reser genom öknen senare i fjärde Moseboken och i femte Moseboken är att här är Gud som tränar sitt folk att lita på honom. Återigen, samma som ursynden med Adam och Eva i trädgården, de litade inte på Herren. Så han tränar sitt folk att lita på honom, att de inte är i kontroll, precis som du och jag
gissa vad, inte är i kontroll. Men Gud tillåter oss, han kallar oss och han kallar oss att vandra i tro. Varför? Inte bara för att han inte vill att vi ska veta vad som händer härnäst. Han vill att vi ska vandra i tro så att vi kan lära oss att lita på honom. Jag vet att du lever i osäkra tider. Jag vet att jag lever i osäkra tider. Jag vet att vad som händer i världen är osäkert. Jag vet att vad som händer i ditt liv är osäkert. Och jag vet att frestelsen är att vända sig till något som du kan kontrollera och sätta din tro på det. Men här är den sanna guden som säger nej. Jag är den sanna guden, du kan inte kontrollera mig. Men du behöver inte, eftersom jag älskar dig. Sista saken att notera här innan jag svarar på några frågor om dagens läsning är inte bara att notera att Aaron, som det står tydligt i andra Moseboken, att Aaron formade guldkalven, och sedan hör vi Aarons wow, ursäkter, liksom att han säger, de gav mig guld och jag kastade dig i elden och ut kom den här guldkalven av sig själv. Och det är som att man bara, okej, bror, wow, eller hur? Kom igen, Aaron. Men det här är födelsen då senare av det levitiska prästerskapet som sker här efter skapandet, efter synden av guldkalven. Och fram till den här punkten i Israels folk var fadern i familjen familjens präst. Så det påskoffer som vi hade i början av andra Moseboken vid Exodus, när de gick ur Egypten, det påskoffret utfördes av fadern. Från och med nu kommer leviterna att vara prästerna. Prästerskapet togs bort från faderskapet på grund av den här synden och ges nu till det levitiska prästerskapet. Och det är därför vi har tredje Moseboken som blir tydligare på bokens namn på engelska, som heter Leviticus, alltså från stammen Levi då, det är därför det heter Leviticus. Och det levitiska prästerskapet kommer från just det här kapitlet i andra Moseboken, kapitel 32, där Levis stam blir prästernas stam. Och detta kommer att göra mycket uppenbarligen för att forma Israels folks framtid. Och det kommer också att göra mycket för att uppenbara för oss nu i det nya förbundet vad det innebär att vara präst också. Faktiskt väldigt mycket. Så där är vi, och vilken gåva vi har att kunna inte bara höra denna berättelse från andra Moseboken kapitel 32 utan också från tredje Moseboken kapitel 23 där vi har högtiden också. Vi pratade om dem för ett par dagar sedan, lövhyddohögtiden, påskhögtiden, veckohögtiden och även försoningsdagen Jom Kippur som vi redan har pratat om tidigare. Så igen, vissa av dessa saker, förhoppningsvis när vi fortsätter att läsa dem om och om igen, så upprepar sig Bibeln flera gånger, och det är inte ett misstag, det är avsiktligt. Det är för oss så att vi inte bara hörde om det om något en gång och sedan glömde vi bort det, utan vi hör om det om och om igen. Och vi kommer att höra om dessa högtider om och om igen, så att vi lägger det på minnet. Så. Nu ska jag avslutningsvis svara på några frågor lite kort som jag tror kan vara vanliga efter dagens läsning. Och den första frågan är, varför visas Gud med vrede i Gamla Testamentet? Okej, jättebra fråga. Så för att börja svara på den frågan kan vi väl börja med att prata om Jesus. Okej, Jesus är helt god, kärleksfull och barmhärtig. Men han visar också rättfärdig vrede i Nya Testamentet. Han välte borden, som ni kommer ihåg, eller hur? Jesus pratade mycket om helvetet också. Och jag vill inte att vi någonsin ska få... Jag vill inte att vi någonsin ska få uppfattningen att Jesus Kristus var den där killen som kom hit för att vara snäll och bara vara en trevlig kille. Alltså det är så otroligt fel uppfattning om Jesus Kristus, så jag vet inte ens vad jag ska säga. Så hemsk uppfattning om Jesus Kristus. Så här, Jesus Kristus är Guds son, himlens konung, som Guds ord som tar mänskligt kött för att befria människorna som har blivit förslavade till Satan under synden och döden och är offer för krafter som människan själv inte kan konkurrera emot och har inget att sätta emot, bundna av Satan för evigt.
Men Kristus då, som Guds ord som slungas från himlen ner till jorden och tar kött genom den helige jungfrun, utmanar den varelsen i strid, och när han lurar fienden till att döda honom under brutala smärtor, hans mänsklighet är som lockbete, som kroken, och han vill att ormen ska bita, right? Och ormen biter när han är på korset, och när han dör, och det är då fadern som metspöt vevar in kroken, eller hur? För döden kan inte hålla Gud själv. Jesus Kristus är Gud själv, och döden kan inte hålla Gud. Så Satan har bitit, tagit betet, och Jesus, vad gör han då? Han spränger döden inifrån, för döden kan inte hålla Gud, och han befriar fångarna och binder fienden, och vi är inte längre slavar till döden och synden, utan nu kan ta del i det gudomliga livet i treenigheten. Fattar ni? Och det är lite annorlunda än att bara vara en snäll, trevlig kille. Så, Jesus Kristus, han kallade oss att bli helgon, att bli som honom. Och i den processen visade han rättfärdig vrede, vilket är bland en god far, vilket Jesus är manifestationen av Gudfadern, och en god brudgum, vilket Jesus är brudgummen för kyrkan, skulle göra för att skydda sina barn och sin fru, sin maka, kyrkan. Med rättfärdig vrede säger vi, som när en förälder säger, nej, gå inte ut och lek i trädgården, det finns en orm där ute som vill skada dig. Eller när barn springer över gatan och någon är nära på att bli påkörd av en bil, skulle föräldrarna säga, vad gör du? Nej! Så ibland måste vi inse att Gud vill skydda oss. Och hans önskan att skydda oss visar han genom att vara ganska sträng ibland. För det måste vi vara i kärleken ibland. Och jag tror också att det handlar om perspektiv det här. Vi måste sätta oss i de heliga författarnas perspektiv, som Gud använder som sin instrument för att kommunicera då i ett historiskt sammanhang. De tänker annorlunda än vad vi tänker idag. Så ibland kanske vi läser något och säger, wow, shit man, det där verkar ganska hårt alltså. Men återigen, det var i en annan kulturell kontext än vi är i idag. Och så när de skrev kanske de inte uppfattade det där på det sättet. Men också kom ihåg, i frälsningshistorien så utvecklas det. Gud sträcker sig till den lägsta punkten för att successivt leda sitt folk upp dit där han är. Men vi måste också komma ihåg att som de skrev, så kanske inte vi förstår i vår kulturella kontext också. Så om någon läste till exempel mina ord eller lyssnade på mina ord idag, och jag pratar och kanske använder moderna uttryck, och jag kanske säger, wow, bror, den boken var riktigt sick alltså. Och om du läser det om 20 år från nu, kanske du säger, ja, Carl Josef tyckte att den boken var en hemsk bok, han sa att den var sjuk till och med. Men när jag sa att den var sick eller sjuk, menade jag att den var bra. Jag menade att den var fantastisk. Så vi förstår inte alltid de heliga författarna och sättet som den heliga ande skrev genom dem när de ursprungligen nedtecknade manuskripten till de heliga skrifterna. Men också perspektiv. Gud skyddar oss från synd. Gud kämpar för att vi ska bli heliga, så att han sträcker sig till den lägsta punkten så att han kan lyfta upp oss, så att vi kan bli som honom. Och många av oss fortsätter att vända oss bort från Gud och dyrka falska avgudar och göra saker som är farliga. Och så kommer Gud som en god far och som en make efter oss, och han kommer att kämpa för oss. Han kommer att kämpa för vår förhållande med honom. Till exempel Edens trädgård. Ibland läser vi den passagen och vi säger, wow, shit mannen, Gud är ju så hård. Han var så elak mot Adam och Eva. De gjorde ett misstag, de åt en frukt. Jag har gjort 1000 gånger värre än så. Men vad vi inte inser är att i den Edens trädgård fanns livets träd. Och om de hade stannat kvar i Edens trädgård efter att de syndade, så kunde de potentiellt ha gått till livets träd. Och det som skulle ha hänt om de då hade ätit av livets frukt i ett fallet tillstånd är att de för evigt skulle ha fastnat i ett fallet tillstånd, och de skulle vara varit för evigt separerade från Gud. Och så ville Gud skydda dem från livets träd, så han kastade ut dem ur trädgården för att skydda dem. Dessutom så klär han ju dem också med kläder när han skickar ut dem. Så han kämpade för dem och han försökte hjälpa dem att undvika att bli evigt separerade från honom. Han är en god far och han gör en plan direkt för att leda sitt folk tillbaka
till honom efter den händelsen. Så jag tror att ibland måste vi se på skrifterna genom linsen av Gud som en far och som en brudgum som kämpar för oss. Kämpar för oss när vi går till dessa falska avgudar som skiljer oss från honom. Och så, ja, jag tror att det skulle vara det bästa sättet jag skulle föreslå att vi ser på de heliga skrifterna genom linsen av Gud som en älskare. Gud som en älskare, läs Höga Visan och tillämpa sedan Höga Visan på resten av Gamla Testamentet. Gör det. Jag tror att det kan ge dig en bättre lins för att se det på. Att se att han kämpar för mig. Han kämpar för att skydda mig från synd. Synd är det värsta jag kan göra. Och jag menar, jag skulle hellre föredra en fysisk död över en andlig död för all evighet, vilken dag som helst. Mitt liv tillhör inte mig, det tillhör Gud. Så om han anser att det är bäst för mitt liv att ta slut nu, då prisar jag Gud. För jag skulle hellre se att mitt liv tar slut nu och att jag går till himlen än att jag för alltid är separerad från den jag skapades för all evighet. Inget snack. Så jag tror det handlar om perspektiv och att se på den historiska kontexten som det skrevs i och sådana saker. Men ja, han är definitivt en god Gud och barmhärtig, men han visar sin godhet och sin barmhärtighet ibland genom rättfärdig vrede för att få oss tillbaka på rätt spår. Okej, jag hoppas att det var ett bra svar. Nästa fråga är, kan du ge lite uppmuntran när läsningarna är tunga och våldsamma? Gud verkar hård. Det är svårt att fortsätta läsa. Okej, superbra fråga. Tack så mycket. Så ja, en del av det är svårt att läsa. Några av berättelserna. Men okej, så vad jag skulle vilja göra är att dra dig tillbaka till verkligheten. Okej, vi kommer inte till Bibeln och säger, Herre, berätta hela historien men låt bara de goda delarna vara kvar. Om det finns något dåligt vill jag inte veta om det. Jag vill inte veta om det. Hoppa bara över det och berätta om alla goda saker, de uppmuntrande sakerna och gör det så mysigt och bekvämt som möjligt utan några vassa kanter. Gissa vad? Det är inte livet. Och det är inte ditt liv heller. Och det är inte mitt. Vårt liv, vår historia, Bibeln, är fylld med svårigheter som vi måste möta och lära oss något från. Paulus sa till korintierna i första Korintierbrevet kapitel 10, han sa, dessa saker skrevs för er uppmuntran, för er undervisning. Och en del av det är att titta djupt på, att verkligen se i vit ögat vad den mänskliga naturen är kapabel till och vart den hamnar när vi missar målet. Alltså syndar, vilket betyder att missa målet, och hur snabbt det leder till helvetet. Så jag skulle uppmuntra dig att när du kommer till de ställena i Bibeln som är mycket, mycket svåra, så skulle jag uppmuntra dig nummer ett att inte fly från det. Förneka det inte. Agera inte som att det inte hände, eller hur? Men fråga dig själv, vad är Guds vilja i det här? Och gå sedan djupare och reflektera över dig själv. Är du en del av berättelsen? Du kanske säger, nej, jag gör inte de här sakerna. Aha. Men Jesus, minns du i bergspredikan? Han sa att i Gamla Testamentet hörde du att du inte ska stjäla, du ska inte begå äktenskapsbrott. Alla dessa saker. Men han tar det till en ännu högre nivå. Även om du tänker, alltså om du tänker att det är ditt hjärta, om du är vred på din broder eller om du ser på en kvinna med lust och så vidare, så har du begått äktenskapsbrott i ditt hjärta. Och så är det för oss i det nya förbundet. Som sagt, Gud höjer successivt för att leda oss dit han är, från lägsta punkten till där han är. Och detta skrevs för din uppmuntran och din undervisning. Och jag tror att det kan komma någon uppmuntran ur den när du inser att jag har något att lära mig här. Och om jag inte gör det själv, så kanske det finns människor som jag känner som gör det. Nästa frågan, och det är den näst sista som vi har, sen är vi klara för dagen, jättesnart klara. Och den är, varför tvingar Mose och leviterna folket att dricka av gudens damm? Det kan ju verka så konstigt, men det är inte så konstigt egentligen
att låta folket dricka avgudens damm, även om det verkar ganska bisarrt, men det blir begripligt i ljuset av lagarna som gavs strax därefter vid Sinai, berget Sinai. I fjärde Moseboken föreskriver det en rättegång där en kvinna, lyssna, en kvinna misstänkt för äktenskapsbrott. Kvinna misstänkt för äktenskapsbrott får dricka vatten blandat med damm från golvet i helgedomen. Om hon är oskyldig kommer ingenting att hända henne, men om hon är skyldig kommer en förbannelse att komma över henne, vilket orsakar henne bitter smärta. Och hennes kropp ska svullna och hennes lår ska falla bort. I denna udda ritual lär Mose Israel att Yahweh är deras, vadå, brudgum, och Israel har agerat som en, vadå, otrogen brud genom att följa andra gudar. Gud kommer att beskriva sig själv som avundsjuk, vilket syftar på hans förbundskärlek till sin otrogna brud. Denna scen kommer tragiskt att upprepas genom hela Israels historia, den här otroheten av Guds folk, när profeterna i kommande tider upprepade gånger tillkännager Guds avundsjuka kärlek till sitt otrogna folk. Okej, så dagens sista fråga. Vad innebär det att Mose övertygade Gud att inte göra det onda? Okej, så här projicerar Mose mänskliga känslor av ilska och frustration på Gud för att illustrera den enorma synden i Israels dyrkan av den gyllene kalven. Enligt mänskliga mått skulle Herren vara berättigad att utplåna israeliterna och börja om på nytt. Men Gud är trofast även när hans folk inte är det. I denna händelse ser vi den avgörande betydelsen av förbön också. Genom det geniala att påminna Gud räknar Mose upp alla de saker Herren har gjort för sitt folk, av hans förbund med Abraham och de mirakulösa händelserna under Exodus. Gud har visserligen inte glömt det här, men Mose använder dessa punkter som en ingång till att be om barmhärtighet. Gud ångrar ingenting eftersom han är fullkomlig. Han tillåter saker så att hans barmhärtighet och nåd kan uppenbaras mer fullständigt. När Adam och Eva förkastar hans perfekta plan i trädgården erbjuder han dem hoppet om en kommande messias. När hans ursprungliga plan med fädernas prästerskap i Israel förkastas genom den gyllene kalven rättar han till synden genom Levi, stammens prästerskap. Bam! Så det var allt för idag. Så när vi fortsätter att be med varandra och vi fortsätter att be för varandra, så inser vi att våra hjärtan kan göra avgudar av nästan vad som helst. Och så ber vi för varandra så att vi har frihet och förtroende att även mitt i osäkerheten i vår värld, i våra liv, i våra hjärtan, att vi har förtroende att följa efter Herren Gud så som han verkligen har uppenbarat sig. Be för varandra och snälla, be för mig också. Jag ber för er, mitt namn är Carl Josef och jag kan knappt vänta tills vi ses igen imorgon. Mina kära bröder och mina kära systrar, glöm aldrig att Gud älskar dig.